Men om man står med ett vapen i handen och ska trycka av mot en annan människa, ett annat barn, så är det du som bestämmer i slutändan om du ska ta någons liv eller inte. Hej och välkomna till podcasten Dagens Människa, podden där vi pratar om tro och existentiella frågor med kända svenskar. Och den här veckan så har vi Diamant Salihu. Han är journalist på SVT och författare och har blivit något av en expert på de här svenska gängkonflikterna som man läser om och ser på nyheterna nästan varje dag, varje vecka här med sprängningar och skjutningar och sånt där. Och jag brukar verkligen tänka, man reagerar ju så ofta så starkt hemma i tv-soffan med rädsla och förfäran på något sätt över allt som händer. Och så när jag ser Diamant så brukar jag tänka, hur tar en människa det när man står så otroligt mitt i det här som är så mycket mörker och rädsla? Diamant har ju skrivit två böcker om det här, Tills alla dör och När ingen lyssnar. Och jag är också lite nyfiken på vad kan liksom kristna och vad kan kyrkan och vad kan man göra som vanlig liksom medborgare? Kan man göra något åt den här problematiken? Nu möter vi Diamant. Diamant Salihu, välkommen till podden Dagens Människa. Tack snälla för att jag får komma hit. Hur är det med dig? Alltså, det känns som att det är mycket som händer här och du behöver lite grann ha telefonen på. Al-Jazeera ringde precis, kan jag säga. Nej, men jag jobbar just nu i ett så här väldigt brinnande nyhetsläge för att jag har ju skrivit min bok När ingen lyssnar som handlar om de krypterade chattarna, men till stor del också om Foxtrot-nätverket som är väldigt aktuellt just nu i den interna splittringen med många mördade personer hittills och allt det som ni läser om och hör talas om hela tiden. Och då får jag också, genom att jag har intervjuat så otroligt många för boken, så har jag ganska goda tentakler ute redan, upparbetade kontakter som jag får mycket information in. Som ju, jag har kollegor just nu på SVT som hanterar en uppgift kring hans medborgarskap efter att jag har fått ett dokument som kan tyda på att det finns ytterligare anledningar att ifrågasätta medborgarskapet. För kurdiska räven. Och det betyder att det kan hända saker just nu. Så jag försöker liksom lite grann kolla koll i chatten här. Så att ifall jag får en ytterligare bekräftelse som jag egentligen väntar på. Ingenting har kommit än. Men för att kunna köra ut det. Samtidigt som jag är här fysiskt så är jag mentalt liksom, jobbar med nyheter kan man säga. Men just nu är jag här. Ja, det är fint. Men förstår att du ändå har haft liksom samtal, personliga samtal med de här personerna. Så liksom hur personligt är det här för dig? Alltså jag har ingen personlig vendetta mot någon. Nej, utan det förstår jag. Mer så här, det är ju klart att jag brinner för det här. Och jag känner att jag gör något som verkligen är meningsfullt. Sen känner jag mig väldigt dedikerad till det här för att jag har suttit många timmar med personer, dels som är poliser som jobbar mot de här nätverken och som har försökt larma om Foxtrot och den här kurdiska räven och att man måste prioritera det, men inte känna att de har blivit lyhörda. Sen har jag också suttit ner med den kurdiska rävens mamma och pratat med henne och fått en liksom bild av henne och hela då sonens uppväxt och suttit med andra personer, varit väldigt, väldigt, väldigt nära och varit i Turkiet i de här fotspåren runt de här personerna som vi läser mycket om just nu. Så det, på så sätt känns det som att jag varit, är fortfarande väldigt nära. Men jag försöker skildra det genom att vara nyhetsledande. För jag tänker att för oss som bara hör liksom den kurdiska räven och allt det här liksom, för oss blir det ju som en monsterbild. Alltså det är min bild är att människor är inte monster. De kan vara monster, men de kan också vara komplexa stora delar av dygnet. I det här fallet är han ju småbarnspappa till tre barn. Och har väl de sidorna också. Men alltså, det jag försöker göra, det är liksom inte att måla
ett monster i det jag skildrar, utan måla en komplex bild av de här individerna. Jag försöker komma nära, för att verkligheten är komplex. Det betyder absolut inte att man ska på något sätt förringa saker som de har gjort sig skyldiga till eller anklagas för, men att det är inte riktigt min roll att måla upp det här monstret som många har kanske framför sig, men mer så här, så här blev han, den här personen som vi pratar om. Vilka saker är det som kan gå fel liksom i en människas liv för att man hamnar? Alltså det behöver inte vara så många saker. Det kan ha någon sorts livskris. I det här fallet så har han vuxit upp liksom med sin mamma som en tid blev bostadslös, som har haft det tufft och har liksom en tuff bakgrund i grunden med flykt från kriget i Irak, som jag tror säkert kan påverka. Men han har samtidigt gått i skolan i Uppsala, fått helt okej betyg, till och med MVG i personlig försäljning. Många jag pratat med har i det här fallet beskrivit honom som en serieentreprenör som lika gärna hade kunnat bli framgångsrik inom legala branscher. Men i många delar handlar det också om val i slutändan som de här personerna gör. Och när jag träffar dem och pratar med dem som väljer att prata med mig, så brukar jag fråga: vad är det som har gjort att du har hamnat där? Är det någons fel? Är det dina föräldrars, skyller du på dina föräldrar eller på samhället? Och jag kan inte komma på att någon skyller på någon annan än sig själv. För de har ofta syskon som har vuxit upp under samma förutsättningar. Kanske inte den här personen i fråga, men många som har gjort helt andra val. Som kanske till och med jobbar inom myndigheter och är liksom, kämpar mot allt det som deras syskon står för och, är, och ställer till med. Så ja, många faktorer, men någon kris kan räcka för vissa för att välja fel väg. Samtidigt så är det, man har fortfarande alltid ett val. Vad tänker du om att det i så många fall är barn som liksom dödar andra barn, som dras in där innan de ens är myndiga liksom? Ja, men det är förskräckligt, för det är ju personer som inte ens har börjat leva sina liv, och sen kan de släcka någon annans liv och också på något vis släcka sitt eget. För det de inte kanske förstår, eftersom de är barn, är att om de ger sig in i den här extremt våldsamma miljön som är otroligt hämndlysten, så kommer de också för alltid att riskera att själva bli måltavlor i konflikter. Det räcker inte att de kanske kommer ut från statens särskilda ungdomshem efter 3 år, som är fallet när ändå någon kan mörda någon i Sverige. I den här konflikten som vi ser nu kan hämnden komma om 10 år, om 20 år, och det kanske drabbar någon som står dem nära då, och fast de själva har tagit avstånd från kanske det här livet som de lever idag. Du växte själv upp i ett, kan man säga, utanförskapsområde. Absolut. I Borlänge. Absolut, det kan man. Och ja, men, din familj har flytt från krig. Hade du kunnat hamna i det här? Nej, det hade jag inte. Och det är det jag menar, att man har alltid ett val. För mig har det aldrig ens varit ett alternativ. Jag har vuxit upp i en miljö där det är tydligt vad som är rätt och fel. Man ska visa respekt mot människor, mot äldre, man ska inte stjäla, man ska göra rätt för sig, och rätt väger hårt jobb, typ, alltså de väldigt så här klassiska värderingarna. Så samtidigt så har jag ju också kompisar som har vuxit upp i mycket tuffare hemförhållanden, som också har gjort rätt val, valt bort den kriminella banan, fast något syskon kanske har gjort det själv. Så jag själv har inte det, fast jag kanske växte upp i en miljö som var sårbar. Och det är det jag menar återigen, att man får liksom inte glömma bort att det är i slutändan ett val. Sen finns det faktorer som gör att man kanske är mer sårbar som barn, såklart, och lättare att grooma eller att pressa, och att man gör dåliga beslut som sätter en i knipa och sen bara eskalerar för att man inte vet hur man ska ta sig ur det. Men om man står med ett vapen i handen och ska trycka av mot en annan människa, ett annat barn, så är det du som bestämmer i slutändan om du ska ta någons liv eller inte.
Det är fint eller starkt på något sätt det här att han ändå betonar det här att man alltid har ett eget val, ett eget ansvar kring sina handlingar. Även om man har liksom vuxit upp på de värsta av sätt så har man... Ja, men har man någonstans en fri vilja? Jag kan inte låta bli och så här, dra hela vägen tillbaka till så här, Edens lustgård och människans... Mm. Alltså på något sätt så är det människan som väljer att göra det onda eller det goda. Mm. Jag tänker att det betyder någonting för svenska folket. Mitt i den här osäkerheten som man känner så är det skönt med en och samma person som man känner vet mycket, som återkommer, står där lugnt och rapporterar. Men man tänker på något sätt så vill man att Diamant Salih också ska ha lösningen på vad ska vi göra. Men frågan är om man har någon, vad tänker han, vad ska vi göra? Jag går med några tankar. Nej, men jag är liksom som alla andra är tyngd av det som händer i vårt samhälle. Och vissa dagar är jag liksom alltså nästan känner mig så här nedslagen fysiskt eftersom jag också sitter i samtal med människor som är inne i den här miljön som nu till exempel har kontakt med en person som har varit väldigt nära men som bara fått nog och som äntligen nu lite grann vågar sig ifrån, ungefär som när man är med i en sekt eller Islamiska staten, alltså någon extrem rörelse, och när man väl är i den och allting rullar på så får man tunnelseende och man vågar inte säga emot, och sen plötsligt blir det sprickor i det här, så börjar fler kritiska röster komma ut, och det är det som händer lite nu. Men man förstår också mörker som finns i den här världen, och andra personer jag träffar som bara lever i den här sörjan av destruktivitet. Det gör mig väldigt tyngd, samtidigt som jag känner att jag har en roll här i det som pågår, och att försöka förmedla det här som händer på ett sätt som människor kan ta till sig, orka ta till sig. Så därför försöker jag också ställa upp när folk frågar, när redaktionen hör av sig och vill ha med mig, fast jag är sjukt trött egentligen och vill bara gräva ner mig och täcka mig med ett täcke och sova i tre dygn. Hur ser du på din roll? Tänker du som att du som försöker få människor att förstå vad som händer? För det känns som att du ändå är ganska så här, det är inte, du har en väldigt tydlig roll av vad, bild av vad din roll är här. Ja, men jag har nog landat i att jag försöker ägna mig åt folkbildning kring det här svåra ämnet och göra det genom att skildra verkligheten så gott jag kan utifrån alla de här olika perspektiven jag får ta del av genom människor i myndighetsbefattning men också i den här miljön och även anhöriga som är drabbade. Så där ser jag min roll, att jag är inte någon som ska komma och med pekpinnar eller så, eller med lösningar. För många frågar mig vad ska man göra, och det kanske du också vill göra. Men det jag kan bidra bäst med tror jag är att bara ge en ganska så korrekt bild av verkligheten och som är så nära sanningen man kan komma. Och det jag faktiskt genuint har försökt göra allt jag kunnat för att komma så nära de här människorna som det bara går. Vi kommer ju från tidningen Dagen och kyrkans värld lite grann. Alltså runt om i kyrkan så görs det en hel del i de här områdena, och liksom det, man försöker med olika satsningar och spela fotboll med barnen och läser upp betyg på olika och sådär. Liksom. Men är det någonting som du har stött på liksom, civilsamhället och kyrkorna och moskéer och föreningarnas betydelse liksom? Ja, absolut. Civilsamhället och de religiösa samfunden har ju verkligen ett stort ansvar och roll att spela här, för att myndighetssverige och resten av samhället måste liksom så här foga samman på något sätt, och där spelar ju civilsamhället en jätteviktig roll. Jag har varit och pratat i kyrkor och upplevt att det finns en genuin vilja att försöka förstå och påverka på olika sätt. Jag har också träffat föräldragrupper genom föreningar som faktiskt har en förståelse för svensk förvaltning. Jag kan ta IOGT-NTO som ett exempel, där de har liksom en lång tradition i det här civilsamhället men också kan förvaltningssverige och hjälper då
de personer som är anhöriga i det här fallet, pappor och mammor, att försöka förstå vad som händer bättre. Någon sorts folkbildning, och det tycker jag är ett exempel på vad man kan göra. Man kan ena olika grupper då, om då en lokal kyrka kan ju också tillsammans med den lokala moskén gå samman, och andra etniska föreningar. Oftast finns det ju etniska föreningar då, som kämpar lite grann för sig själva, när man kan kroka arm med varandra. Så där tänker jag att samfunden har jättemycket och viktig roll att spela, att man kan knyta ihop delar av lokalsamhället för att lite grann återta kontrollen, informera och så vidare. I våra sammanhang finns ju liksom berättelserna om människor som har varit grovt kriminella och sen har fått en tro, blivit kristna och liksom helt omvända. Är det här någonting du har stött på? Absolut. Jag vet ju flera sådana exempel där grovt kriminella hittar en väg ut genom tron. Både den kristna och den muslimska tron. Så alla har ju liksom en väg ut, och religionen kan vara en väg ut för vissa, beroende på vad man har liksom för bakgrund och tradition i sina familjer. Så alltså jag är inte någon som bara men det ena funkar bättre än det andra, utan det viktigaste tror jag är att man hittar någon form av ljus i en mörk tunnel, där man känner att var det nu må vara, om det är träning eller religion, som kan ge en form av så här rutiner och sinnesro, så är det väl bra för de personerna. Mm. Det är intressant, i boken så träffar du kurdiska rävens mamma, och ni käkar på Ikea bland barnfamiljerna där. Mm. Och hon berättar ibland att hon har älskar Jesus och vad hon sa, och blivit kristen. Så hur bedömde du, upplevde det som att det hade gjort någon skillnad i hennes liv? Jag tänkte nog, jag var nog mer lite så här överraskad, för att alltså, jag fick ett intryck av att en komplex kvinna som har då enligt sig själv varit med i peshmerga, i de är då kurdiska styrkorna i Irak, sen flytt liksom ridandes på en häst, hög gravid med då den här sonen sin mage, där han föddes i Iran, och liksom utmanat hedersnormer som kvinna i den kulturen och traditionen, och sen dessutom konverterat och liksom väldigt stolt, blivit kristen. Precis, och blivit kristen och bär ett stort synligt kors, synligt, och också blir ifrågasatt för det när hon återvänder till sina släktingar i Irak. Så att det krävs ju mycket mod från en människa att göra det. Så det finns ju en person som är väldigt stark, om man då ska dela upp hennes personlighet, om man behöver prata om det, som ändå är självständig och modig, samtidigt som är komplex, som ändå är dömd faktiskt till fängelse för penningtvätt, grov penningtvätt till och med, i samröre med sin son. Allt det här är ju, det är en del av berättelsen, att förstå att människor är, man förstår det, förstår någons livspussel och historia. Jag menar inte att man förmildrar på något sätt det de är anklagade för, men det gör dem mer, tycker jag, mer så här nyanserade. Mm. För vi är ju inte så himla svartvita, någon av oss. Det här säger liksom någonting om hur Diamant rapporterar och hur han beskriver de här personerna, att han släpper fram en ganska komplex bild ofta, att det inte bara liksom det negativa eller bara det positiva, utan att det är ofta det här. Vi vill ju gärna förenkla, det är enklare om man vet om någon är ond eller god, men det är så tydligt i hans målande och hans skildringar att människor får vara mångfacetterade. Vi är ju en podd som försöker röra oss kring det existentiella. Jag tänker så här, vad tänker du om så här människors ondska och kontra godhet? Ja, men ja, uppenbarligen så kan människor växla mellan godhet och ondska. Och
det betyder inte att de alltid är onda, men att ondskan är ett medel för att få makt och för att sätta skräck i sina rivaler i den här extremt våldsamma miljön. På samma sätt som vi ser i krig vad människor är kapabla till, så är ju människor kapabla till att även i den här kontexten göra de här fruktansvärda handlingarna mot kvinnor, barn, fiender, alla möjliga. Vi är både goda och onda. Vi kan växa mellan de sidorna. Du hade ett uppskattat sommarprat för ett par år sedan. Där pratade du om Nils, heter han, va? En man liksom från Sverige, från majoritetssamhället, som betydde mycket för din familj. Vad tror du, vad kan det betyda liksom, om man kommer som ny familj till Sverige och en sån vägvisare in i det nya samhället? Ja, men jag önskar att fler hade Nilsar i sina liv faktiskt, för att Nils betydde jättemycket för mig och min familj. Framförallt för mina föräldrar, för som barn då när jag kom till Borlänge så var det då fortfarande ganska så blandat, dels där jag bodde i Tjärnaängar, men i skolan också dit kom villabarnen och hyreslägenhetsbarnen med olika sociala förhållanden. Men för föräldrar som kommer till ett nytt land så är det ju risken stor att man kanske blir lite utanför om man inte har nu skulle ha svensk etniska grannar, de kan lära sig språket på ett naturligt sätt och så vidare och så vidare. Så på samma sätt som då församlingar och civilsamhälle har en jätteviktig roll att lite grann foga samman de här världarna och människorna, så har också lotsar som Nils, om man får säga så, kallar dem så, samma funktion, där enskilda individer tar de här initiativen och hjälper en, tar någon i handen och kom över till den här delen, och så får den personen också komma över till den andra delen. Alltså han får lära sig, eller fick lära sig mycket av min familj också, så att det blev liksom ett ömsesidigt utbyte, en relation som skapas. Jag vet ju att många som kommit under krigen har haft stor hjälp av olika församlingar som har haft liknande funktioner, som har gett jättemycket stöd till människor i väldigt utsatta situationer. Men det jag tror att jag lite grann växte upp med är inte lika självklart idag, för att vi är så pass åtskilda och polariserade på ett annat sätt än vad vi var när jag kom i början på 90-talet. Många människor jag möter i de här segregerade områdena lever ju väldigt isolerat idag, där de kanske typ aldrig träffar någon som ser ut som Nils, för att de finns inte i området. De vill gärna ha de grannarna, men de finns inte där. Så det tycker jag är liksom en tråkig utveckling där vi kommit längre ifrån de möjligheterna att ta varandra i hand. Och, inte att jag menar att man ska sjunga någon humbaya-låt, utan mer We shall overcome. Så, men mer att man ska ändå känna att men vad kul, vi är grannar, vi delar samma intressen, vi vill både vara trygga, vi vill att våra barn ska må bra och klara skolan och få det bättre, och att vi är väldigt lika, vilket vi oftast är, och inte så olika som man kanske tror att man är. Diamant Salihu, 5 frågor, och vi börjar med Borlänge eller Stockholm? Borlänge. 40-årskris eller förlikad med medelåldern? Förlikad med medelåldern. Journalist eller författare? Journalist. Värnpliktsnytt eller SVT? SVT. Orten eller innerstan? Innerstan, för att jag har levt i orten och jag har gjort min klassresa och jag trivs där jag bor nu. Du sa att du växte upp med starka värderingar av rätt och fel. Fanns det någon tro i din uppväxt? Jag kommer ifrån Kosovo där majoriteten är sekulära muslimer. Så jag växte upp med den muslimska religionen, men så här, min farmor var mer då troende, kan man väl säga. Min farfar är den som fortfarande fastar. Han är 93 år. Riktig kämpe, får jag väl säga. Och farmor har gått bort, men jag skulle säga att på min fars, alltså min pappa, den grenen är ju liksom inte lika religiös, men vi
håller fast vid några traditioner. Vi har liksom en stor respekt för varandras liksom hållning i tron, och också Kosovo är också ett land där vi har liksom en kyrka på ena sidan vägen och en moské på andra sidan. Mm. Så att vi, på så sätt har vi alltid varit toleranta också. Men tror du på Gud? Jag vet inte vad jag tror på. Jag tror på, om jag ska börja ha den utsvävningen så kommer jag, okej, vad tror jag på? Kanske man ska svara så här, att jag är inte religiös på så sätt. Jag tror att när kroppen slocknar då, så omsätts den här energin man har till någonting annat. Går ner i jorden och blir atomer och alltså något av det går in i en myra som, eller någon liksom något blad där, alltså att jag tror att energin kan inte förstöras, utan det övergår från en form till en annan, och det menar inte att det blir någon form av reinkarnation här, men att jag är en energimassa som övergår till all annan energi som finns här runt omkring oss. Du har ändå tänkt en del. Ja. Alltså, ja, du har formulerat tanke här. Ja, men det har jag. Jag har funderat mycket på det. I mina tonår var jag tvungen att så här fundera på frågan på vem är jag? Uh-huh. Vad är svaret på allt? Så det var 42. Det var ju, vad heter den här? Lifthans Guide till Galaxen. Just det. Ja. Det var svaret 42 här för mig. Men ja, jag har tänkt på det. Men aldrig liksom personligen känt att det är just någon specifik religion som är liksom den jag söker min liksom ro i, så att säga. Däremot har jag vuxit upp med religioner runt omkring mig och varit nyfiken. Du frotteras ju med mörker hela tiden. Ja. Var hittar du ljuset i ditt liv? I min dotter. Det är verkligen ljuset att komma från jobbet och vara tyngd av mörker och sen se henne springa och säga pappa. Det går liksom inte att jämföra med någonting annat. Det är fantastiskt. Det är det bästa som har hänt mig, och jag blir så rörd också. Det är verkligen det är liksom ljuset i mitt liv. Man blir glad att han genast vet svaret på vad som är ljuset i hans liv, att det finns någonting konkret, varmt och fint och någon som han verkligen älskar att komma hem till. Ja, verkligen, det behövs nog i den verkligheten som han skildrar. Vi har väl en specialfråga kvar, va? Vi ska strax avrunda så här. Vi har en lite för närgången fråga som vi ställer till alla våra gäster. En till. och det, hur... Som andra var inte. det är typ samma. Nu vill vi vispa lite på ytan. Hur har du det med Gud idag? Just idag. Nej, men man kan ju önska att de som har en tro som är i de här mörka tiderna som jag bevakar kan då, om de har en tro, hitta en väg ut, om det är genom tron i så fall. Men hur jag personligen har det, så är det en i så fall en öppen dialog där jag inte har kommit till någon form av slutsats än. Har du liksom något som du vill skicka med liksom till de som lyssnar, som liksom finns i kyrkor och de här församlingarna? Vad kan man göra mer liksom för att ge sig ut på planen och på något sätt försöka påverka det som händer? Jag tror att det viktigaste som jag kan se, och då jag är ute jättemycket och träffar människor och föreningar och andra organisationer, det är verkligen det här att jag brukar säga till en del att ni är inte ensamma i det här. Ni kan inte lösa det ensamma, utan ni måste gå ihop med alla andra i lokalsamhället. Myndigheter, men också civilsamhället, föräldrar måste vara med på det här. Och det alla behövs. För vi är, när det gäller det här som jag brinner för, så är vi i den här situationen tillsammans. Och då måste man också tillsammans ta sig igenom det. Gå ut i, man ska nattvandra, så att det inte blir etnisk förening som nattvandrar, för att det är deras barn som drabbas. Utan om man nu
representerar någon församling från Svenska kyrkan till exempel, så ska man ju se att man också är en del av det. Att stötta med det man kan. Öppna sina lokaler, att erbjuda tröst till människor som är drabbade. Vad man än nu kan bidra med, men att finnas där tillsammans med alla andra. Jag bor 3 kilometer från Hässelby gård, som är ett område där det händer mycket. Och häromdagen satt jag i fåtöljen och hörde en märklig smäll och tänkte, ja, kanske. Och så fick jag liksom läsa morgonen därpå att det var en bomb. Och liksom, nästan varannan dag är det en helikopter ovanför och alla kallar den för Hässelbyfågeln. Och det finns något otroligt otäckt i det, tycker jag. Att vi har ett så här lite kul namn på någonting som speglar en fruktansvärd verklighet. Tror du att det finns en risk att det liksom, att vi så här förhärdar våra hjärtan? Förstår du vad jag menar? Mm. Ja, det skrämmer mig. Ja, men tänk på att det du beskriver nu, så det, den verkligheten har många i redan väldigt våldsdrabbade områden levt med under kanske ett decennium. Deras barn har vuxit upp i den här miljön där den här fågeln blir någonting som är vanligt dygnet runt nästan. Och det tycker jag liksom att man ska, du och andra som känner så idag, ska tänka att, men det här har funnits ganska länge, det har varit verklighet ganska länge för många människor. Varför har vi inte gjort någonting åt det redan? För nu har det spridit sig där du bor också, och kommer säkert sprida sig till fler människor där de bor om vi inte lyckats göra någonting åt det här. Jag tror att man kanske kallar någonting något lustigt namn, eller att man känner att man blir förhärdad. Det är naturligt för att hantera en kris, någonting man är rädd för. Mm. På samma sätt som människor i riktiga krig efter ett tag faller i någon form av normalitet, där de också tar sina barn till ishockeyhallen eller går och fiskar, gör sådana saker som man tycker är helt absurda. Hur kan man göra det här? Det är ju krig, men för dem är det också, de måste ju också leva. Och du och dina grannar måste också fortsätta vardagen och låtsas som att det är bra för era barn. Men man ska ta den här lärdomen att vi har faktiskt människor, många i vårt land, som har kunnat leva så här väldigt länge utan att vi har kanske förstått eller brytt oss eller agerat i tillräckligt stor utsträckning. Vi ska släppa det. Vi ser att Al-Jazeera fortsätter ringa här. Vi brukar avsluta med att spela någon så här psalm eller kristen sång. Känner du till någon, Diamant? Har du någon som du kan önska som vi kan gå ut med? Oj, jag ska säga att de psalmer jag har är typ på kompisars bröllop just nu. Sist var jag på ett bröllop i inte så länge sedan. Då spelade de ju Halleluja. Är det verkligen en... Nej. Så Cohen. Ja, de körde den, fast jag måste tänka det, för då det här kommer inte från någon, men finns det någon motsvarande som ni kan hjälpa mig att komma på? Ja, den funkar jättebra. Alltså det behöver inte vara någon liksom, som finns med i psalmböckerna, ja. Så liksom, utan den funkar bra. Den är också lite lagom allvarlig, det kan vi ha, tycker jag. Är det okej? Okay? Ja. Stort tack för att du tog tid med oss. Ja, tack för att jag fick komma hit. Var rädd om dig. Det ska vara, ni också. Ja, tack. Well, I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composed.